försvarsbil. Det är en Ford A 1931. Med faktiskt lite trimmad motor den här. Fast det är inte officiellt. Nej, nej. Att den går väldigt bra. Vi renoverade den här nere för 3 år sedan. Och då satte vi lite piggare kamaxel och högkompressionstopplock och så vidare. Så att den går väldigt fint. Vi ska vara med på fler rally här. Ja, vi ska vara med i Santa Cruz nästa helg. Okej. Okay. Sen ska vi... Vi ska åka Tacoronte också, det tror jag är 1 februari. Nej, jo. Nej, 1 mars. 1 mars, ja. 1 mars måste det vara. Ja. Söndag är det i alla fall. Ja, och det är skönare att vara här och köra bilen och åka hemma i Sverige. Ja, i alla fall så här år. Du berättade förra året att ni har 3 bilar här nere, stämmer det? Ja, det stämmer. Vad är det för bilar ni har? Ja, vi har en, det här är ju den här 1931, sen har vi en 1928 också, en Ford. Och en Jeep från 1943. Från andra världskriget, alltså en Ville Jeep. Och alla i gott skick. Ja, de är som den här. Bra bruksskick. Men får man en puls av en kanarier? Muy bien, presentamos un Chevrolet del año 36. El coche está mantenido, no está restaurado, con lo cual estamos más contentos que nunca de que haya hecho la trayecto sin problema ninguno. Y poco más decir, en estos años Chevrolet empezó a montar los motores 6 cilindros y una transmisión con 3 velocidades.